5 minuter till start. Kör. Invändigt 2 Perfect Zone, mitt i banan 4 Nile Di Quattro. Längre ut kommer också 6 Red Supernova, där fram mellan hästar 12 Neo Band. Galopp för 3 Gerdan. In i första sväng så är det 4 Nile Di Quattro som är det framme. Med 6 Red Supernova. Diskvalificerad med 3 Get It Done med Nina Lekander. Vi har galopp för 6 Red Supernova ute på långsidan. I ryggen följer 2 Perfect Zone. På gång 7 Global Experience som är på gång i tredje. 500 meter travas på kilometertiden en 20. 3 på innerspår, 12 Neoband, 4 8 Merry Good Night. Där bakom 9 Harry, 5 Prince i Pessa Dock. Vi har i andra spår 11 BBS Star Winner. 6 Red Supernova tillbaka där bakom i andra spår. Längre ner också 5 Prince i Pessa Dock. Men leder här med knappt 1300 meter kvar. Det gör 4 Nile Di Quattro. Nile Di Quattro som är på väg upp för att passera 1000 meter kommer dit, bestämmer det fram i täten till en 20,5. Leder då när vi strax ska ut på slutrundan. 4 Nile Di Quattro. 7 Global Experience först ytter. 2 i andra spår. Där finns nummer 10 Mare Mare. 3 på innerspår. 12 Neoband. 4 på innerspår. 8 Merry Good Night. 3 ytter. 11 BBS Star Winner. Ut på bort till långsidan, det är 4 Nile Di Quattro, först ytter 7 Global Experience. Lucka nu ner till 10 Mare Mare. Invändigt 2 Perfect Zone, vi har med som fjärde nummer 12 Neoband. Fram invändigt också nummer 8 Merry Good Night. Strax in i den sista svängen, 500 meter återstår, det är 4 Nile Di Quattro som leder med nummer 2 Perfect Zone i ryggen, först ytter 7 Global Experience. Med det bakom som fjärde 12 Neoband. Men det är 4 Nile Di Quattro som leder i utgången av sista svängen. Vi har 2 Perfect Zone, 7 Global Experience där bakom. 4 Nile Di Quattro. 4 Nile Di Quattro fortfarande med dryga längden till nummer 7 Global Experience som provar att utmana. 4 Nile Di Quattro, 7 Global Experience provar att gå i närkamp. Men invändigt så har vi Lugauer tillsammans med 4 Nile Di Quattro.
Ja, vi välkomnar Conny Lugauer till Vinnarkirken för att ta emot lite priser här också. Så ska vi prata lite grann om den här fyraårige debutanten faktiskt, som han ju är, Nile Di Quattro, och börjar karriären med seger. Men först som fyraåring faktiskt, Conny. Grattis till att börja med. Tack ska du ha. Vad kul att ha dig här på rummet, det är inte varje dag. Ja, tack så mycket. Kommer vi få se mer av dig här uppe på de här breddgraderna? Ja, om jag har räknat rätt så är det typ 15 närmaste banan och om vi inte har direkt någonting hemma då får vi också utnyttja rummet såklart. Du ser ju hur det går när du kommer hit också. Det går ju bra. Ja, upp och ner. Så är det. Du, Nile Di Quattro, till att börja med, startar nu första gången som fyraåring. Varför? Ja, han är lite sent, lite tung också. Var inte färdig växt, klarade inte träningen så bra som man behöver när man vill sätta tidigt. Och då blev det så. Okej. Och känslan idag i loppet, vad fick du för svar tycker du? Jättebra, jättebra. Alltså, jag var jättenöjd med honom. Han gjorde en jättebra slutvarv. Banan är ju jättebra men lite svårsprungen och han uppför sig alldeles utmärkt i starten med spår 4 och spetsat i hand. Så jag har ingenting att klaga på. Nej, vad härligt. Du ska få åka iväg alldeles sagt, Conny, för du ska ut och köra Night Brodde här. Vad har du för status? Vart har du honom idag tror du? Ja, lite osäker. Han är pigg och glad, men han har inte tävlat så som vi är vant med honom. Så, finns den där high level kvar i honom, tror ja, du? Det, jag är... jag är... mamma ringer. Ja, mamma ringer, men hon får vänta. Alltså, jag vet inte. Det är inte matematik, transport. Alltså, jag hoppas han kan komma tillbaka, men det var ett tag sedan han presterade på toppset. Och hoppas han överraskar positivt idag. Vad har du för, vill du säga någonting om upplägget med kort distans och start? Ja, då kan det vara... Alltså, jag försöker köra så långt det går i ledningen för att han går bäst där. Och jag vill också ha en liten besked av honom, så... Har också bra motstånd, så det är en bra värdemätare. Härligt. Grattis och lycka till om en stund. Tack så du ha. Conrad Lugauer, kul att ha honom här hos oss på Dalatravet Romme. Och vinner alltså med Night Brodde, höll jag på att säga. Han startar snart han. Det här var Nile Di Quattro. Segrefilering får vi av Nile Di Quattro.